Året. Åklagaren, varsågod. Mm. Ja, när i fredag kväll är vad heter det? Evolutionsfestival. Mm. Ja, kan du berätta om den ikväll? Mm. Ja, det är långt tillbaka. Så. När vill jag ska börja? Ja, Peter berättade, han kom hem vid 7 och ni satt och tittade. Ja, jag kommer hem senare än Peter då. Och det börjar väl vid 9-tiden. Så att vi tittade och jag brukar alltid följa det tillsammans med min dotter. Hon var i Spanien så vi började smsa och kommentera bidrag och så vidare. Så. När alla bidrag var klara då tyckte Peter att det var tråkigt. Så han gick upp och las och läste. Mm. Och jag satt kvar. Mm. Och fortsatte, hade lite sporadisk kontakt med min dotter i Spanien. Och sen klickade jag runt lite på bland annat Aftonbladet och kollade lite åsikter om Eurovisionen. Mm. Och sen? Sen efter det, det som är lite svårt med minnet då. För det finns ju många... det är ganska ovanligt att jag går och lägger mig tidigt. För att jag slarvar gärna upp ett tag. Så. Men jag hade ju inte använt telefon efter det här. Så. Surfat, det vet jag. Jag tror att jag gick och duschade. Mm. För att jag hade cyklat hela... Jag kom hem ganska sent med cyklingen. Och jag vet att jag åt när jag kom hem. Och att då hann jag nog inte duscha innan. Mm. Men det är som sagt, jag är inte säker. Nej. Men jag tror att jag duschade efteråt. Och sen någon gång gick jag upp. Och om jag då gick in och tittade på tv igen, zappade runt. Osäkert. Mm, jag kan inte. När du kom upp då, sov Peter eller var han vaken? Nej, jag trodde han sov. Men men ja, han frågade nog mig hur gick det. Så. Mm. Och jag... Vad tror du klockan var när du la dig? Ja, jag har tänkt och tänkt. Jag vet inte. Nej, det behöver man inte göra. Nej. Det är ingen skyldighet att veta när man går. Nej, men jag verkligen... Vad tror du, har du någon uppfattning om när det är ungefär? Om vi säger så här då. Mm. Du säger att han gick och läste när omröstningen skulle börja. Han gick och läste och läste, ja. Ja. Det låter som att du är tämligen säker på. Ja, det vet jag. Det vet du. Mm. Så att alla låtar var klar, då gick han och läste. Ja. Och du följde hela programmet? Ja, jag följde hela programmet. Minns du ungefär när du slutade då? När jag slutade? När programmet slutade, när sändningen slutade. Som jag förstår det så slutade det någon gång före 12. Före 12? Ja. Ja. Var det något eftersnack i tv eller var det någonting? Ibland har de ju sånt. Ja, ibland har de så. Ja. Så? Ja. En liten stund. Jag tror inte det var så länge. Ja. Ja. Men det bör ha slutat, vad du förstår, då, runt i alla fall före 12:30 eller? Ja, det gjorde det. Det var själva programmet slutade före 12:30. Det gjorde det. Ja. Det är du säker på. Sen satt du tydligen kvar då. Du satt och berättade att du smsade med din dotter i Spanien. Ja, det gjorde jag. Så att efter programmet så har ni vissa sms-kontakter. När programmet var slut hade vi ingen sms. Ni hade ingenting? Nej. Nej. Utan du satt möjligen kvar och satt och tittade. Ja. Titta på Aftonbladet. Mm. Vet du, men det slutar jag också med. Ni har den loggen tror jag. För ni har ju haft min telefon inne. Ja. Så att det gjorde du också. Mm. Och sedan då, eventuellt gick du och duschade. Alltså. Jag gick antagligen och duscha. Mm. Och det var det sista du gjorde sen då? Innan du gick det vet jag inte. Det är lite oklart. Det kan vara lite olika. Det finns många... Så jag har svårt att gå och lägga mig. Ja, så är det. Men i vart fall förr eller senare du la dig? Ja, då gick jag och la mig. Det gjorde du. Mm. Och du tror att... Du är osäker om du pratar med Peter eller låter som att du kom ihåg att han frågade hur det gick. Jag vet att han frågade hur det gick. Jag vet bara inte riktigt när var det här i tid så, men det måste ha varit då för att dagen efter så
så jag sover ju längre, så att då vet han ju hur det har gått. Så. Mm. Ja. Sedan då, Peter berättade ju här alldeles nyss att han hade hört ett skrik. Mm. När fick du reda på det? Efter att vi visste vad som hade hänt. Ja. Så. Minns du vilken dag det var? Alltså på tisdag antar jag att det var. Tisdag? Mm, därför att på måndag var jag borta från tidig morgon till kväll. Så. Ja. Ja. Och då visste vi ju inte något heller. Så. Men sen på tisdag. Vad sa han om, vad nämnde han för dig om han hade hört någonting? Minns du vad han sa till dig? Han sa, undrar om det var det jag hörde. Sa han. Jaha, var det någon närmare diskussion? Eller vad sa han, vad hade han hört då? Kommer du ihåg vad han sa om det? Alltså han pratade om det här med, alltså vi pratade om, ja, kan det ha varit det liksom så? Det var inte ett djur, sa han, liksom så. Mm. Undrar om det var det jag hörde. Ja, men det fick du reda på tisdag? Ja, jag tror på tisdagen. Jag kan inte säga exakt. Nej, antar att det var på tisdagen. Var det någon diskussion om att han skulle förmedla det? Kontakta polis om det han hade hört eller sånt? Jag vet att vi pratade. Alltså, jag sa det då. Ja, men då borde berätta för polisen så. Ja. Så, men ja. Vet du vad? Han gjorde inte det direkt. Nej, han gjorde inte det direkt. Hade han, vet du, vad var anledningen till att han inte gjorde det då? Ja, vi har pratat lite grann om det också faktiskt. Men jag tänker att det kändes liksom solklart på något sätt. Jag vet inte, jag tror den rapportering vi har läst liksom, så tänkte vi att det här... Jag tror inte vi tänkte att det gjorde något till liksom. Ni tyckte inte var någon information som var värd att nämna? Eller är det så jag ska förstå? Ni tyckte inte behövde ringa polisen, om man säger? Om jag tyckte... Nej, alltså att han behövde göra det. Det tror jag, så här med facit i hand så skulle han nog kanske ha gjort. Men just i den stunden då trodde han inte att det gjorde någon skillnad. Så. Nej, nej. Mm. Det var ingen... Ja, jag förstår. Vad var det som fick honom att göra det? Det var när tror polisen gick ut med information att de behövde fler vittnen. Så. Mm. Mm. Var det det som förmådde honom? Fick honom att göra? Ja, och just i det här läget så var vi ju hemma. Jag tror vi var hemma om vi hade semester. Eller vi var liksom hemma allihopa och så. Och då pratade vi om det och så sa vi att du måste ringa. Mm. Det gjorde han. Mm. Ja, tack. Jag förstår... Anna, att det är svårt det här med tider, det vet jag av egen erfarenhet. Men om jag noterade rätt då så minns du att omröstningen och eftersnacket på tv, det var klart någon gång vid halv ett tiden ungefär på natten. Nej, jag tror att det var före faktiskt, men... Jag tror att ni har det på min telefonlogg liksom när det slutade. Det kan, det kan man få fast där. Mm. Och hur länge var du upp och skrotade sen, tror du ungefär? Jag tror ju att jag duschade. Mm. Det känns logiskt att jag duschade eftersom jag kom hem. Jag borde inte ha hunnit duscha innan. Innan det började, om man säger så. Det började klockan 9. Och då satt jag nog där. Ja. Kan det ha tagit en halvtimme, en timme innan du gick upp? Ja, om jag det visste. Det tar definitivt mer än en halvtimme om jag ska duscha. Ja, så att det är i vart fall mer än en halvtimme som har gått från det att tv-programmet var slut till dess att du går upp. Mm. Mm. Okay. Antagligen mer. Jag förstår. Ja, tack. Mm. Ja, tack. Jag förstår ju också att det är svårt att minnas tider naturligtvis. Men jag tänker uppgiften om att du säger nu att du har duschat och att Peter har frågat dig när du kom upp hur det gick. Det är ingenting du har nämnt i förhör. Nej, nej, det är liksom... Jag är inte säker på när han frågade mig hur det gick. Nej, om man säger så. Men jag vet att han frågade, men jag vet att jag svarade att Sverige kom femma och så. Och rent logiskt så måste det ju vara då. Så.
så. Ja, okej. Okay. Men kan det vara så att du och Peter har pratat efteråt om det här? Ja, men det är klart att vi har pratat om det. Ja, men jo, jag förstår det. Ja. Och, det betyder egentligen att du vet inte om du har duschat och du vet inte riktigt om jag har pratat. Du vet inte om han var vaken. Mm. Det är en massa osäkerhetsdetaljer egentligen. Ja, tack. Ja, jag har inga fler frågor. Då är det slut.